Vi är väldigt nöjda med resultatet. Vi tycker det är jätteroligt och jag är jättestolt över alla mina medarbetare här. Vi har jobbat mycket med bemötande. Brukarna ska känna en trygghet. Vi har arbetat mycket med aktiviteter fast på avstånd. Vi har ju en kommunikation med närstående kring vad som händer här och de har fått komma med idéer som vi kan använda oss av i verksamheten. Vi jobbar nära i team. Tillsammans så diskuterar vi, liksom bollar idéer och tankar med hur vi ska kunna utveckla verksamheten. Det kan vara lite krävande, men jag känner mig jättetrygg med den här arbetsplatsen och trivs jättebra här. Och det är jätteroligt att komma hit och få träffa våra brukare eftersom vi har en nära kontakt med dem. Lyfta blicken och se runt omkring vad som man kan göra som är bättre ut med vägen innan man når fram till målet. Vi kommer fortsätta ha lika bra kontakt med anhöriga som vi har haft under den här perioden.